Vi gör på liknande sätt i B. Vi gör liknämnigt och här så har jag ju faktorn 3, minsta gemensamma nämnaren. Här har jag faktor 3 och den här nämnaren byggs upp av faktorn 2 och 3. Så jag har en 2 också som inte fanns med sedan tidigare. Så minsta gemensamma nämnaren, den är ju 6. Och tänk på att 2 kan jag skriva som 2 endelar. Så då förlänger jag med 2 här i första bråket. Jag förlänger ingenting i andra bråket. Och på högersidan här så förlänger jag med hela den här nämnaren. Jag förlänger med 6 då. Så jag får 2 stycken x dividerat med 6. Adderat med x genom 6. Är lika med 2 gånger 6 som är 12 genom 6. 2x plus x, det blir 3 stycken x genom 6 lika med 12 genom 6. Och på samma sätt här så har vi, eftersom nämnarna är lika stora, så om likheten gäller så måste täljarna vara lika stora. Alltså 3x måste vara lika med 12. Dividerar med 3 på båda sidor så får jag att x är lika med 4.